steg längre. Hon ska bli glädjeflicka i Paris. Här är Jessica Andersson och hennes partner Christian Lotus. I fredag så fanns det en liten sabbadrottning som bodde i Jessica Andersson. Och det har jag aldrig trott i hela mitt liv. Så de här veckorna så har ju Christian och den kritiken jag har fått lyckats locka mig lite grann ur den här lilla kontrollbubblan som jag har levt i 37 år. Denna vecka har vi filmtema. Moulin Rouge. Det ska vara... Vad är fint att säga på svenska då? Glädjeflicka. Glädjeflicka. Ja. Mm. Det var diplomatiskt och bra. Okej, cha-cha-cha, liksom, det passar perfekt för hennes karaktär. Cha-cha. Här är det verkligen ingen tid att vara pryd, som jag ofta får höra att jag är. Utan här måste jag spela ut hela jävla registret. Två, ett, cha-cha. Förra veckan var det så oerhört jobbigt, men nu tycker jag att det känns... Cha-cha-cha. Det här känns jätteroligt. Ja. Kör, kör. Nu ska hon ut. Ja. Någonstans får man inte glömma bort att det här är liksom once in a lifetime för mig. Jag måste verkligen passa på att njuta och bara känna att det här är kul. Jessica och Christian i en cha-cha. Cha-cha med Jessica och Christian. Titta vad jag... Vad jag hittar, Christian. Ja. Det är det. Publiken jublar. Varsågod, ställ er där. Vi tackar så mycket. Och Tony, du får inleda denna afton. Ja, jag kan säga så här. I en cha-cha vid det här läget så hade vi hoppats på att se en bra benteknik. Vad det ska vara sträckt på taktslag 1, 2, 3. En bra fotplacering med fotblad för varje steg och en stark höftrörelse. Det som du gör just nu, du går in på det 100%, du har väldigt bra inlevelse. Men med detaljerna, med fokusing på tekniken, hade jag hoppats på att se ikväll. Okej. Okay? Okay. Ja, den gamla roliga inledningen på en fredagkväll. Ja. Ann? Jag kritiserade dina fötter förra veckan. Det har du tagit åt dig. De var mycket bättre idag. De var lite rakare, även lite utåtvända. Mycket bättre. Det som Tony jag tror syftar på, det är dina knä som inte var helt sträckta när du fick vad gullra blev du. Börja översätta, ja, ja. Tony. Förlåt, Tony. Förlåt. Nej, men knäna, de var inte sträckta som de ska vara hela tiden. Men du är ju som plockad ur filmen. Helt klockrent framträdande. Bra. Okej, lite oviss gör du sådär. Och vad fina ni var, tycker jag. Och du har en lite lagom fin hatt sådär. Vem har du lånat den av? Det är en liten showartist. Ja, en liten. Ni var jätteduktiga. Vi får se vad det blir från juryn. De verkar lite oense. Tack så mycket. Bra inledning. Ja, vi är igång. Och ni där hemma, ni kan plocka upp luren. Är det så att ni tyckte att Jessica gjorde sitt livsroll här på dansgolvet? Ja, numret för henne 099 414 01. Eller smsa Jessica till 72 400.
juryn kan ju säga vad de vill, men det är en ny sexigare Jessica vi ser på dansgolvet. För mig var det här ett enormt framsteg att göra det här inför tv-kameran. Herregud. Men känner du att det har påverkat dig privat också? Har du ändrat dig även privat? Jag har klivit ut lite grann ur den här lilla boxen nu. Känner mig som en liten glädjeflicka från Paris. Oj! Kvarter. Just ikväll. Det var inte illa en fredagkväll. Nej. Perfekt start på kvällen skulle jag säga. Och här är poängen. Dermot Clemenger. 6. Isabelle Edvardsson. 5. Ann Wilson. 5. Och Tony Irving. 4. Lite blandat resultat. 20 poäng. Ja, ligger etta än så länge i alla fall. Precis, du får glädja dig åt det. Tack ska du ha, Jessica och Christian.